Hej Anne, vad trevligt att träffa dig här på Bosön. Hej själv, ja, allt är roligt att vara här. Kan du berätta lite om varför du är här idag? Ja, Peter Wettergren, min kära kollega, assisterande förbundskapten, och jag ska ha en licensfotbildning. Eller man har en licensfotbildning här ute som vi ska vara med och delta i. Vilka är det som deltar i den här utbildningen och vad syftar den till? Alltså som fotbollstränare i Sverige så måste man ha licens, nu kan jag inte systemet hur ofta så, men med jämna mellanrum så behöver man uppdatera sin utbildning, uppgradera den helt enkelt. Och då ordnar Svenska fotbollsförbundets utbildningsavdelning den här typen av licensfotbildningsdagar. Och då ska vi vara med på ett hörn och prata lite grann kring A-landslaget som vi jobbar med. Okej, och vad kommer du specifikt prata med om? Det blir ju för vår del blir det de har beställt den här gången. Vi kan ju prata om mycket, men det de ville vi skulle prata om, det är ju VM och VM-resan i somras i Ryssland och hur vi tänkte inför och under VM då. Så det blir huvudsak VM det blir. Spännande. Och som sista fråga, vad har du för relation till Bosön själv? Ja, min relation till Bosön går ju många år tillbaka i tiden. Jag trivs fantastiskt bra ute. Jag bor faktiskt bara några kilometer härifrån och cyklar förbi med jämna mellanrum här ute. Och vi hade ju faktiskt vår första träning med landslaget när Peter jag tog över augusti 2016 här ute på Bosön. Så jag har varit här många gånger och tycker det är en fantastisk, spirituell och skön och trivsam miljö att vara i. Så att, här ute trivs vi. Det ska bli roligt. Då tackar vi så mycket. Så får du ha en trevlig kväll här. Tack.